Ja, då är klockan 9:75. Och nu är det jag som ska ta över här närmaste timmen. Pia Lindgren heter jag. Jag hoppas att folk hör mig. Jag hör en del mikrofoner här. De är påslagna. Om man sätter sig på mute så är det bara jag som pratar just nu. Ja, Pia Lindgren heter jag. Jag jobbar på Polarprint i Malmö, för er som inte har träffat mig. Så det här är första gången på väldigt länge nu. Jag är över länsgränsen och hamnat i Växjö, vilket är jättespännande. Och det jag ska prata om är Victor Reader Stream. Och en Daisy-spelare som har så mycket fler funktioner än bara just Daisy-spelare. Och Victor Reader Track. Pratar jag för högt, för lågt, för snabbt, ni får hojta till och säga någonting då, så ska jag repetera, eller om ni vill att jag ska repetera någonting så gör jag det. Ja. Victor Reader Stream, en liten Daisy-spelare som också har funktioner som man kan lyssna på radio och man kan lyssna på poddar, söka på Wikipedia. Har du med dig en text så kan du lyssna på en text, ett dokument via metalsyntes. Och de flesta av oss kanske känner till den eller använt den för att lyssna på talböcker. Jag tänker prata mer om de andra funktionerna nu. Och från början när man ska lära sig den här så tycker man kanske att det är mycket knappar och många funktioner. Men varje steg följer ganska logiskt samma knappsystem som man lär sig ganska lätt ändå. Med lite övning. Ja. Jag slår väl igång enheten. Eller förresten, jag visar, förklarar knapparna först. Jag vet ju inte hur mycket ni har använt Victor Reader Stream innan här. Men en lite kortare genomgång av knapparna. Spelaren består ju av två delar på framsidan. Övre delen har fem rader knappar med tre knappar på varje rad. Högst uppe till vänster så har man knappen gå till. Den använder man för att gå till en sida eller rubrik eller procent in i var man nu befinner sig. Sen har vi en liten rund knapp i mitten och den är viktig. Den växlar mellan online och offline bokhyllorna. Så där gäller det att veta var man är. Offline-bokhyllorna, då är det ju talböcker och musik, anteckningar, röstanteckningar som man kan göra. Som finns på minneskortet som ligger i spelaren som man får med. Och online-bokhyllorna, det är där man har radio, poddar, Wikipedia. Och också om man har ett Legimus-konto så kan man lägga in det här. Så finns allt det man lägger in i bokhyllan hamnar på online-bokhyllan. Det kommer ju med sig när jag startar apparaten här. Sen har vi en diamantformad eller en romb-knapp. Det är bokmärkesknappen. Sen kommer sifferknappsats som en telefon. 1-9, stjärna, 0 och fyrkant. Och det är det man använder när man vill gå till en sida, till ett kapitel. Man navigerar sig runt i sin bok med de här piltangenterna. Och siffertangenterna går direkt till en sida och så vidare. Vissa av dem är ju orangea här. Det är ju pil höger, pil ner, pil vänster, pil upp. Det är alltså motsvarar sig av 2:an, 6:an, 8:an och 4:an. Och det är de fyra som man använder när man navigerar i menyer, i böcker, välja radiokanal, poddar och så vidare. Sen har vi ett litet
taktil streck här som skiljer då, så att du kommer till den nedre delen av knapparna. Och där har du ju paus och spela, spola och också en automatisk avstängningsknapp. På sidan här har vi på och av. Och piltangenter för att höja och sänka volymen. Man kan också höja och sänka hastigheten, tonläge. Och spelar man musik så kan man även ha bas och diskant med på den. På andra kanten så har vi inspelningsknapp. Och den använder man när man ska göra röstanteckningar. Här högst uppe där du hade minneskortet, där har du också ingång för hörlurar. Och på botten här, där har du ett litet micro-USB-ingång för att sätta, om du vill ladda den eller föra över böcker från ett USB-minne. Då följer det med en liten sladd som man använder för att kunna sätta in ett USB-minne. Det var väl det. Mm. Men jag slår igång enheten. Välkommen till Victor Reader, sa den. Ska jag vänta till den har klingat till lite till. Nu så. Dokumentär. Sveriges Radio. Spionen Stig Wennerström. Ja, det är en podd som jag redan podd som jag redan har laddat ner. Men nu har den startat och den startade på den funktionen som jag senast använde. Den orangea lampan som står och blinkar här, den gör det för att den letar nätverk. Och jag har inte lagt in det här nätverket ännu, så det tänkte jag göra nu. Så att jag når alla mina funktioner så att jag kan ha fullt ut utnyttja alla funktioner. Så den här knappen, den var ju viktig. En kort tryckning med den runda knappen högst uppe i mitten. Tittelista. Textfiler. En. Fil. 1. Victor Reader. Stream föreläsning. Webinar.docs. Den växlade ju mellan den offline-bokhyllorna och tittelista. Online-bokhyllan. Och nu när jag ska lägga in nätverket. Så ska jag vara på online-bokhyllan och gå in i menyn. Och menyn hittar man på knapp nummer 7. Meny. Trådlöst. Flygplansläge. Av. Nu sa det meny. Trådlöst. Flygplansläge. Av. Det ska det ju vara, för vi vill ju komma åt det här nätverket. Och då får vi gå nedåt i den här strukturen med pil ner. 8. Importera nätverkskonfiguration från en fil. Sök efter tillgängliga anslutningar. Sök efter tillgängliga anslutningar. Det vill jag göra. Då bekräftar jag med fyrkant. SSID. PPF understreck och understreck 2G. Versaler P. Versaler P. Versaler F. Ja, det är nätverket jag vill ha. Finns det flera andra så pilar man vidare med pil höger eller vänster för att leta den nätverket man vill ha. Men jag vill ha det här. Då trycker jag på bekräfta. Ange lösenord. Ja, nu ska jag ange ett lösenord. Och då ska jag skriva med streamen här. Och den bygger ju på samma sätt som man skrev sms förr i tiden när man hade knapptelefoner. Det vill säga ABC börjar på tvåan och så vidare. Var bokstäverna finns står i manualen om man nu inte kan det här. Men det är ju en träningssak hur man skriver. Behöver man ändra till versaler, gemener eller siffror så använder man bokmärkesknappen till det. Så jag tänker börja med en versal. Versaler. Så, och så ska jag skriva nu. Bertil, du får ändra lösenord sen, annars kan alla andra de här. Men då tar jag bokstaven R. R.
Sen är resten av mitt lösenord med små bokstäver. Nummer. Jag menar. Och då tänker jag knappa vidare lösenordet här. E. V. E. A. L. Sen så har vi siffror i det här lösenordet också. Versaler. Nummer. 1. 6. Och sen är det en bokstav till som jag ska få in här. I. Så, nu har jag skrivit färdigt. Då bekräftar jag det. Vänta. Ska vi se om jag har skrivit rätt lösenord. Ansluten till PPF-2G. Versaler P, versaler P, versaler F. Understreck, ansluten till trådlöst nätverk, versaler V, versaler X, versaler O, understreck 2, versaler G. Så. Ange ett namn för detta nätverk. Just det, ange ett namn. Man kan göra det om man vill, eller så struntar man i det och då bekräftar man bara med fyrkant. Men jag tänker ange Växjö för det här. V. J6. Nu blev det en sexa. Det var inget ö. Den vill jag ta bort. Och då suddar man med spola tillbaka knappen. 6. Ö. Där var öet. 5 gånger på sexan. Då får man ett ö. Sådär. Och så trycker jag på bekräfta. Ansluten till Växjö. Och nu kommer den säga vänta här nu ett tag. En liten stund som vi bara får acceptera. För den har ju redan anslutit så att jag har trådlöst nätverk nu i denna. Vänta. Vänta. Kolla tekniken lite. Under tiden. Vänta. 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 Volym 13. Volym 12. Medan den säger vänta här så kan jag visa. Jag kan sänka volymen. Höja volymen på de här piltangenterna på sidan. Vill jag ändra tonläge och hastighet så trycker man en kort gång på avknappen. Hastighet. Hastighet. Minus. Hastighet. Minus. 2. Vänta. Hastighet. 0. Den pep till där när det är mittenläget. Normalläget så att säga på 0. Tonhöjd. Vänta. Tonhöjd. 0. Trådlöst. Sök efter tillgänglig så, anslutning. Nu är den färdig med mitt trådlösa nätverk här. Så nu har jag tillgång då till radio. Wikipedia, poddar, Wiktionary, och det är det jag tänker visa lite mer här idag. När man är på de olika bokhyllorna, både på offline-bokhyllan och online-bokhyllan, så byter jag mapp med ettan. Internetradio 3, spellistor 3, inspelningar av internetradio. Referenser 0, filer sök på radio 12, på radiosändningar 8, internetradio 3. Ja, så jag har 3 mappar. 3, inspelningar av internetradio. Och det handlar om det som jag har tillgång till online just nu. Och det är, som ni hörde då, radio. Referenser. Referenser i Wikipedia. Sök på radio 12. Poddradio. Internetradio. Och internetradio. 3. Inspelningar av internetradio. Ja. Om jag har ett Legimus-konto med användarnamn och lösenord så kan jag lägga till den tjänsten här. Men just nu, kanske någon har redan märkt det, men Humanware har lite tekniska problem så att jag kunde inte lägga till mitt konto.
Då hade den bokhyllan också dykt upp här. Daisy Online hade jag haft här i så fall. Jag ska ändå visa var man kan lägga in den här tjänsten om jag har ett Legimus-konto. Och det gör man på sjuan där i menyn där jag går in. Meny. Trådlöst. Flygplansläge. Och för att gå vidare till nästa inställning i den här menyn så trycker jag på sjuan. Allmänt. Avbryt alla aktuella nedladdningar. Internetradio. Human Vänster Lista. Podcast. NLS-pod. Bokskörare. Här är Bookshare. Det gör man när i USA eller Kanada så har man den funktionen. Det är också någon annan tjänst. Här. Lägg till en Daisy Online-tjänst. Det vill jag göra och då trycker jag på fyrkant för att bekräfta. Vänta. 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 Ja, den kommer att söka här och snart kommer den säga att den inte hittar det. Inga Daisy Online-konfigurationer. Just det. Och det här beror alltså på HumanWares tekniska... de har något problem, men det är på gång. Det skulle rättas till den här veckan. Så då kommer man kunna lägga till sitt konto. Här, både vad gäller böcker om du har ett Legimus-konto och taltidningar om man har, vill lyssna på taltidningen i denna också. Vi lämnar menyn. Det gör man med stjärna. Men det jag kan visa det är ju radio och Wikipedia och poddar. Referenser 0, 4. Sök på Wikipedia, på radio 12, på internetradio 3, spellistor 3, inspelningar av internetradio. Radio, om jag börjar med det. Jag har 3 stycken val här redan. Och det som ligger i när man får den, det är ju den svenska. Sök på Automess. 1, favoriter. 2, hur man väljer spellista, svenska. HumanWares spellista och det finns för flera länder där man kan gå in och lägga in. Och det är svenska som är vald här när man får den från oss. Och man kan ändra det om man skulle vilja. Men du kan bara ha en av de här som samlingslistorna som HumanWares har gjort. Men svenska... Listan, där vill jag gå in på. Då trycker jag på fyrkant. 3. SRP3. Och nu kommer den ihåg att jag spelade P3 senast. Och vill jag lyssna på den så trycker jag på start och stopp-knappen. Totalt samlade auktionerna på Tradera in 838 232 kronor för att vara exakt som Nu byter jag direkt utan att den säger vilken radiokanal jag kommer till. 2. Humanvärldsbelista. Svenska. 5. SRP4 Stockholm. 4. SRP3 Din Gata. 3. SRP3. 2. SRP2. 1. SRP1. Ja, vill jag lyssna på P1 nu? Så bekräftar jag. Eller trycker på spela. Har du visst. Jag är Ekots nyheter klockan 10 i studion Sören Granat. Ja. Om det är av intresse så kan man ju alltså välja en annan radio HumanWares spellista. Och det gör man i inställningar. Jag vet egentligen inte hur intressant det är men det går. Och det du gör är att du trycker på sjuan tills du kommer på internetradio. Meny. Trådlöst. Flygt. Allmänt. Internetradio. Hur man väljer spellista. Svenska. Vad ska vi säga? Turkish. Ukrainian.
Arabic. Här kan jag ju välja vilken spellista jag vill. Men då försvinner svenska spellistan i min bokhylla. Och jag får gå tillbaka hit till inställningar för att lägga tillbaka den sen igen. Bulgarien, Katalan, Korsikan, Kroatien, Tjeck, Danish. Vi kanske vill lyssna på dansk radio. Då trycker jag på bekräfta. Markerat. Ska vi se, och då får jag gå ur menyn. Titellista, internetradio, 3. Spellistor, 2. Hur man väljer spellista, Danish. Så, nu har jag den danska spellistan istället. Så man får höra någon danska. Mycket musik. Titellista, internetradio, 3. Spellistor, 2. Hur man väljer spellista, Danish. 7. Det är P4 Kevin Hall. 6. Det är P4 Finn. 5. Det är P4 Esbjerg. 4. Det är P4 Bornholm. Ja, den vill jag höra på fyrkant. Nej, spela. Och ställa bara musik i danska kanalradion. Jag tänkte jag skulle höra lite danska, men okej. Ja, jag vill ha tillbaka min svenska spellista. Så då går jag ju på inställningar i 7:an. Tråd, allmänt, internetradio. Så. Hur man väljer spellista, Dutch, jag går. Danish, sen. Czech, Kroatien, Korsikan, Katalan. Ja, det är bokstavsordning, det är väldigt långt. Kors, Kroat, Czech, Danish. Dutch, English, US, Faroese, Finnish, French, Canada, French, Polskia, German, Greek, Grenlandic, Ebrev, Hong Kong, Hungarian, Iceland, Italkola, Kost, Latvia, Laitania, Luxemburgish, Massa. Ja, ni hör ju, det finns ju hela världens kanaler här. Norwegian, och Chipan. Portugis, Portugis, Romania, Romans, Russian, Samiska, Scottish, Gaelic, Boing, Serbian, Slovak, Slovenia, South Africa, Spanish, Svenska. Där, svenska. Då väljer jag den med fyrkant. Lämnar menyn. Det jag skulle kunna göra, det är ju faktiskt att lägga till favoriter från andra kanaler, om man nu vill ha från de internationella. Man kan också söka radiokanaler och man kan söka efter speciell genre. Så det gör man på 1:an så att jag kollar att jag är rätt. Internetradio, 3. Spellistor, 2. Hur man väljer spellista, svenska. Internetradio, Humanware, spellista, och för att byta vilka spellistor jag ska vara på så är det 4:an och 6:an, bakåt och framåt. 1. Favoriter. Här har jag favoriter, men vi ska lägga till en favorit. Sök på iTunes, sa den där. Och då gör jag det med att bekräfta. Utforska efter genre. Efter genre eller? Sök efter namn. Efter namn. Utforska efter genre. Vi ska se, jag tror jag tar efter namn. Sök efter namn. Och så bekräftar jag det med fyrkant. Ange söktext. Ja, och då vill jag ha BBC. Ska vi se. B. B. C. Kanske de heter nummer. One. Ett. Och så bekräftar jag. Sökresultat 11. 97.7 FM BBC Radio 1. Då hittar jag. BBC One, London, England. London, England, BBC One. Den vill jag ha. Spela. In Bolton wants this. Arctic Monkeys, but... Den här vill jag ha kvar och inte behöva söka. Så jag vill lägga den i favoriter. Och det gör jag med bokmärkesknappen. Lägg till i favoriter. Lägg till i favoriter. Och då bekräftar jag det med fyrkant. Lades till i favoriter.
Ja. Internetradio. Som är ettan och sen kan jag backa bakåt till inspelningar av internet. Två. Hur man börjar spellista svenska. Ett. Favoriter. Favoriter. Då går vi in i den. Två. SRP4 Västernorrland minus 192 MP3 Västernorrland Sweden. Ja, jag har tydligen lagt till P4 Västernorrland där och så vill jag gå på nästa. 3. 977 Lusik 80 apostrof S hits minus 128 MP3. Det är någon annan, det är inte 4. BBC. 4. 21 Radio Fala, Plagut Czech Republic. 5. BBC 1. Ja. Här hade jag min en av favoriterna. Ja. Så där kan man ju lägga till hela världens internetkanaler. Man kan alltså också söka efter genre. Som jag gillar jazz till exempel. 4. Prefer 21 radio för 3. 977. Nej, just det. Jag måste gå tillbaka till bokhyllan med ettan. Titellista. Internetradio. Sök på iTunes. Sök på iTunes. Sök efter namn. Sök efter namn. Och så byter jag. Utforska efter genre. Efter genre. Fyrkant. Ja, och nu kan jag gå. Jag ska se om det. Det är inte med sexan, utan det är med åttan. Alternativa. Bluegrass, blues. Classic rock. Classic rock. Comedy, kan islist, elektronik, folk, gospel, hiphop, jazz. Jag gillar jazz. Då bekräftar jag det med fyrkant. Vänta. Sök resultat 1000. 1101 kanaler hittar den här, ja. Och då pilar jag med träffarna med pil vänster och pil höger. 6. Spelings, solo, piano, radio. Ja. Solo piano radio. Vill jag ha den så trycker jag på spela. Och för att repetera vill jag lägga ha kvar den här och lägga den i favoriter så trycker jag på bokmärkesknappen. Lägg till i favoriter. Så, nu ligger den där. Just det, jag måste bekräfta. Alltid bekräfta med fyrkant. Lades till i favoriter. Så. På samma vis kan jag göra med poddar. Jag kan söka upp en podd som jag vill prenumerera på. Titellista. Internetradio. 3. Spellistor. Och då måste jag ju gå till den bokhyllan med ettan eller den mappen. Referenser. 0. Filer. Sök på radio. 12. På radiosändningar. 8. P3 dokumentär. Sveriges Radio. 2. Nya avsnitt. Mm. Jag hade redan 12 poddar och den, man kan ställa in i inställningsmenyn hur många avsnitt man vill att det ska finnas i spelaren. 3 är standard och så, kommer det då nya avsnitt så kommer den att plinga till och säga att nu finns det nya avsnitt när man är, har tillgång till ett trådlöst nätverk. Men jag kanske ska söka då på en podd så ska ni se att det följer samma mönster. Jag går med fyran här. Medierna, Sveriges Radio. 1. Andra världskriget. Lägg till på radiosändning. Lägg till på radiosändning. Och där bekräftar jag med fyrkant. Sök titel. Sök titel. Jag tänkte jag skulle ta den där som heter synsätt. Som Thomas också pratade om. Och då får jag skriva med tangentbordet här. Nej just det. Först bekräfta. Ange söktext. Så, ange söktext. S. Ska vi se, vad ligger nu i? Är den på? X. Nej, det var inte där. Då suddar jag med pil. X. Med spola knappen tillbaka. Vänta. Nej, jag tryckte på bekräfta. 200. Välja på radiosändning. Jag fick 200 på bokstaven S. Okej. Okay. Real och This American Life. 2. Titellista. På radio. 12. Så jag börjar om. Lägg till på radiosändning. Sök titel. Ange söktext. S.
Den fanns kvar. Tack för det. Ska vi se. Där var den. Tre gånger på nian. N. S. Två. Just det. Det ska vara fem gånger. Ä. T. T. Och så bekräfta. Sök resultat. Välj på radiosändning och tryck bekräfta för att prenumerera. Ett synsätt. Region Jönköpings län. Ja. Den vill jag prenumerera på. Då trycker jag på bekräfta. Du prenumererar nu på en ny på radiosändning. Ett synsätt. Region Jönköpings län. Och vill jag lyssna på den nu? Trycker jag på du spela. Du prenumererar redan på denna på radiosändning. Ah, okej. Okay. Ett synsätt. Jag går tillbaka med ettan. Tittellista på radio 13 på radiosändningar. 12 synsätt region Jönköpings län. Jag hade 12 poddar som jag prenumererade på och nu har jag 13 där synsätt är en. Och vill jag nu lyssna på den så trycker jag på spela. 0 avsnitt. Ah, såklart. Den håller på att hämta nu. Och då kommer den att hämta 3 stycken avsnitt. Tittellista. På drag 13-11, snedtänkt med Kalle Lind, Sveriges Radio. 3, nya avsnitt. 10, SRF Perspektiv, synskadad. Jag kanske vill lyssna på SRF Perspektiv istället. Nya avsnitt. Välkommen till SRF Perspektiv nummer 1, 2021. Förbundstidning för synskadade. Jag ska checka av om det är några frågor eller någonting. Ja, okej. Okay. Nej, det var inget särskilt. Bertil håller ställningarna och svarar på frågor som ni kan skriva i chatten. Okej, okay. Det var poddar, det var radio och sen har vi det här med Wikipedia. Som också kanske en bortglömd funktion på stream. Då går man på tittellista-knappen med ettan och väljer Wikipedia. Tittellista. På radio. Eller referenser tror jag den heter. Internetradio. Referenser. Referenser. Filer. Sök på Wikipedia. Sök på Wikipedia har jag där. Och trycker jag på pil vänster eller höger så kommer jag till nästa. Sök på Wiktionary. Dictionary, om man vill slå upp ord. Men sök på Wikipedia. Vi söker på Wikipedia med bekräfta-knappen. Ange söktext. Ange söktext. Och nu får jag skriva. Så att det här med att skriva på den här enheten, det kommer ju ganska ofta då. Då ska jag också söka på covid. För det är så högaktuellt. Se. Ska se. Nollan, där har vi mellanslag. Mellanslag. Och så vill jag ha siffror här nu då. Nummer. Nummer. 1. 9. Och så bekräfta. Sök resultat. 51. Ja. 19. Nu har jag 50 träffar på Wikipedia. 2. Och jag pilar framåt eller bakåt i den träfflistan. Som är avsett. Och det är en artikel jag nu vill lyssna på, så trycker jag på spela, så kommer jag in där. Nedstängning, högpunkt, smittskydd, högpunkt, social distansering. Sverige, Folkhälsomyndigheten, högpunkt, krisinformation.se, högpunkt, MSB, högpunkt, statsepidemiolog, Anders Tegnell, internationellt. Europeiska läkemedelsmyndigheten, högpunkt, WHO, ja, det är några länkarna där. Bild, fil. Introduktion till covid-19, manus, faktablad från Folkhälsomyndigheten med rekommendation. Den kanske jag vill lyssna på, faktablad. Alltså, okay. Rekommendationer för att motverka smittspridning av covid-19. Covid-19, akronym för ja, vi är väl så trötta på det här då, men ni förstår, man kan söka på Wikipedia och få fram olika artiklar.
Så ser vi, jag ska ta oss här näst. Svara aktuell bok. Jag kanske vill svara den där häcken. Då trycker jag på trean. Trean används för att spara, kopiera och radera beroende på vad jag nu är. Vill jag nu spara den här artikeln så trycker jag på fyrkant. Bok sparad. Ja. Och då finns den. Då ska vi se. Titellista. Referenser. En. Fil. 1. Wikipedia. Covid-19. Då ligger den där i min bokhylla för referenser. Nedladdning av fördraget klart. Ja. Nu fick jag ju meddelande att nedladdningen av en poddradio var klar och det är ju förmodligen synsätt. Det kan vi kolla på om det var den. Jag trycker på ettan. Och den var ju nummer 13 va? 12. 13. Vi avlöj F1 podcast. Nej, det var det inte alls. 12. Synsätt. Där var den. Region Jönköpings län. 1. Nytt avsnitt. 1. Avsnitt. Hämta fler avsnitt. 33. Avsnitt. 1. 34. Intervju med Frida. Prata med mig och inte med min ledsagare. Visa nedladdade avsnitt. Nu ska vi se. 1. Avsnitt. 1. 35. Intervju med sjukgymnast Stina Hennell. Ja. Det var ett senaste avsnittet då. Avsnitt 35. Sjukgymnast Stina Hennell. Ja. Så lyssnar jag på den podden. Vi ska se. Nu när jag ändå är på radio så ska jag också meddela att man kan spela in ett program eller en podd för all del, men det finns ju kanske inte någon mening med det, men radioprogram som sänds, om det är någonting man vill ha kvar så kan man spela in det. Då går jag tillbaka till radion. Titellista. Med ettan. 13. Internetradio. 3. Spellista. Sök på Adonis. 1. Favoriter. 2. Hur man väljer spellista. Svenska. Jag går på den svenska spellistan. SRP1. Vi ska se. 2. SRP2. 3. Nej förresten. Jag vill spela in från P1. 2. 1. SRP1. Spela är det. Ibland är det spela. Alltså, man, om man nu äter mycket potatis så kan man tänka på att äta en kall ibland. Det här vill jag spara. För jag vill lyssna på det sen eller ha kvar det. Eller det är en intressant forskningsrapport eller vad det nu kan vara som spelas upp på radio. Då trycker jag på spela in-knappen här på sidan. Radioinspelning påbörjad. Men... jag tänker att det är så jag kan ju gå iväg. Jag kanske inte behöver lyssna precis nu. Eller om jag lyssnar nu och spelar in det samtidigt. Man kan faktiskt också sovida morötter. Om man, eller så kan man helt enkelt köra dem i vatten. När jag är färdig så trycker jag på samma knapp när det här programmet är klart. Radioinspelning stoppat. Alltså det är... Så nu finns den i min bokhylla då för radiokanaler. Internetradio. 3. Spellistor. 2. Hur man väljer spellista. 1. Favoriter. Sök på Adonis. 3. Inspelningar av internetradio. Där hamnar den. 3. Inspelningar av internetradio. 1. Sveriges Radio 2016-06-17-11-H41-M58-S. Är det dagens? Annars så... 2. Sveriges Radio 2017-04-25-1-3. Sveriges Radio 22-1-5. Sveriges Radio 2021-03-16-10-H23-11-S. Men jag tänker att det är samma sak. Och det är min lilla inspelning av radion. Nu ligger ju denna på online-bokhyllan. Men vill jag spara över det på mitt minneskort så kan jag göra det genom att trycka på trean. Ta bort inspelning av internetradio. Antingen ta bort den, det vill jag inte. Då trycker jag vidare på trean. Flytta inspelning av internetradio till SD-kort.
flytta inspelningen till SD-kort. Och då trycker jag på fyrkant för att bekräfta. Tryck på knappen bekräfta för att bekräfta. Måste jag göra en gång till? För att avbryta. Flytta fil. Vänta. 99%. Flyttningen klar. 4. Mm. Sveriges Radio 2000-2006-1008H19N47S. Ja, så då har jag flyttat den till minneskortet och för att komma dit så växlar jag ju med den här online-knappen. Kort tryckning växlar man mellan standard offline-bokhyllorna och online-bokhyllet. Ja, och på ettan har jag ju min titellista-knapp. Anteckningar. 2. Anteckningar. Radioinspelningar. Har jag radioinspelningen? Jag kanske har fel. Så, då hamnar den på minneskortet. Ja, ni får ju hojta till om det här går för fort. Det följer ju samma mönster oberoende på om jag är på offline-bokhyllor eller online-bokhyllor. Med ettan där titellistan finns. Och nu är jag ju på offline-bokhyllorna. Där hittar jag också anteckningar och om jag har fört över text så finns det här också. Och om jag har musik, mina talböcker som jag har sparat på minneskort och ljudböcker. Titellista, radioinspelningar, en titlar, en titel, ett. Astronauten som inte fick landa. Ja, här var en bok som ligger på min mapp som handlar om talböcker. Och det vet ni kanske, men om man laddar hem talböcker att man, för att man har ett Legimus-konto och man vill ladda ner och lägga över det på minneskortet så är det ju viktigt att man lägger det i rätt mapp. Och den mappen då när det gäller talböcker från Legimus så är det den som heter dollartecken. DRDTB. Det var någon slags eko här. En mikrofon i hand. Ja, men det ska väl alla göra, eller? Alla gör mönstren som du om han är kallad till mönstring. Ja, men han har väl vet om han blir det då? Ja, nu är det någon som har mikrofonen på. Ja, jag tror jag vet inte hur jag ska stänga den. Men okej, vi får ignorera det. Var var jag nu? Jo, jag tänkte visa det här med text också. Jag har fört över ett dokument här. Det kommer du vecka. En titel. Har du skickat in att du vill? Ett avsnitt. Nej, men jag har skickat in ett mönster som du har. Jag skrev att jag verkar ha positivt eller negativt. Textbilar har jag här. Din föreläsning webbinar.docs. Skulle du ge dig iväg eller? Ska jag det tycker jag? Ja. Varför har jag ett eko här? Ja. Det är för att ha. Jag följer med dig ut och kollar hur det går. Ja, jag hittar inte vilken det var. Sorry, Matti. Så, okej, tack. Det var ju bra. Ja, men då repeterar jag. Jag är på offline-bokhyllorna och så med titellista-knappen så växlar jag över till textfiler. För jag har fört över en textfil till mitt minneskort. Victorinerstrinföreläsningwebinar.docs. Favoriter. Poddar. Wikipedia snedsträck. Vänta, vad händer då? Ja, just det. Det var ju mitt dokument som handlar om den här föreläsningen. Så det är därför det står ju faktiskt Wikipedia och poddar här. Wikipedia snedsträck, ja. Viktionär, friordbok på alla språk, presentation av knapparna, spelarens framsida, övre och ner. Så det här är ju mitt dokument som jag har skrivit inför den här presentationen som jag läser upp nu med en talsyntes. Och jag kan söka i den här texten. Det kan jag göra också på Wikipedia, söka på den artikeln, om det är en väldigt lång artikel. Och det gör jag med den här gå till-knappen. Gå till procent. Sök i texten, vänstra. V.
Sök i texten. Nu hade jag tydligen redan sökt en gång, men då kan jag hålla intryckt spola tillbaka knappen. Så tömmer jag söksträngen som ligger kvar där när jag hör det där klicket. Så nu är det tomt. Och då kan jag ju söka på en text. Flygplansläge samt växlar mellan spelarens bokhyllor, standard och online. På träck orienteringsläget. Tecken. Sök i texten. Träck. Högra knappen. Ställ. Träck. Ja. Nu går jag mellan mina träffar med pil. Fyran, pil vänster, är ju bakåt i texten och sexan är framåt i texten. Så jag har ju skrivit om träck i mitt dokument och nu hittar jag den. Så det här är ju ett redskap som man faktiskt skulle kunna använda då om man sitter på bussen och pluggar och vill ha fram sin artikel och så söker man upp ett avsnitt som man vill lyssna på. Eller inför en föreläsning, man är på väg till någonting så kan man ha den här istället för att ta upp sin dator till exempel. Den här är mycket mindre. Vad tänkte jag på apropå det? Sök i texten. Ja. Jo, jag kan byta talsyntesröst också. Det är svenska nu, men har jag ett dokument på engelska så kan jag hålla sjuan intryckt. Hoppsan, tiden springer iväg. Jag måste ju börja med träck faktiskt. Och då tar jag fram den här. Och den ser ju precis likadan ut på framsidan som våran stream. Skillnaden då är att här också finns det här med orientering. Den är också lite tjockare än stream. För att det här är ju GPS där man har tillgång då till kartor. Om man kan se det här som en talande gatuskyltsläsare. Så medan jag går så kommer den att läsa upp gatan jag går på och vilken korsning jag kommer till medan jag är ute och går. Humanware har precis ganska nyligen släppt en uppdatering på den här apparaten. Så nu ska det vara version nummer 2.1.31. Och den ska egentligen kunna ladda ner denna automatiskt, men det är ju när Humanwares hemsida fungerar igen. Vill man ladda ner den senaste versionen och manuellt ta in den här i apparaten så kan man det. Versionen finns på vår hemsida att ladda ner. Men jag startar apparaten. Och den här är ju lite nyare faktiskt än stream, så den brummade till, så jag vet att den är liksom på väg att starta. Ja. Så den kommer ju inte hitta någon satellit nu eftersom jag är inomhus, men den här online och offline knappen, den har nu också en tredje bokhylla, eller sätt, det är ju orientering. Så här växlar jag, för att den här Track har ju precis samma funktioner med radio, podd, Wikipedia, mina talböcker, både online, Daisy online och offline. Men den har också orientering, så att mellan den här lilla runda knappen då växlar mellan offline-bokhyllor, online-bokhyllor och orientering. Nu var jag räknade fel lite med tiden här, så jag har lite ont om tid att prata om denna, men det som är nytt med den här nya versionen, det är att du kan utforska virtuellt på en karta. Och jag kan alltså söka en adress och gå runt med pilarna för att liksom utforska lite vad finns här runt omkring, till exempel mitt kontor eller hemma eller om jag ska till min skola eller en vän och så vill jag utforska vad finns runt omkring och kanske eller att planera sin rutt redan hemma vid köksbordet. Så de här knapparna då gå till, här kan man gå till
antingen en adress som jag har, som jag knappar in, eller om jag redan har en favorit som jag har skapat, eller en rutt, då är det här jag väljer det, gå till. Och den här romb-knappen, eller diamantknappen, det är här jag kan skapa en favorit eller en rutt i systemet här nu. Så nu ska jag välja en adress. Välj en favorit som destination. Jag ska höja volymen. Efter favoriter. Merkuliusvägen 3. Växjö. Ja, den kommer ju ihåg mina sökningar som jag har gjort. Och nu kan jag backa, gå med pil vänster eller pil höger till mina olika sökningar. Mondbyschadatan 4. Malmö. Jag kan ju faktiskt ta Malmö där jag bor och utforska det. Då bekräftar jag med fyrkant. Tryck bekräfta för att påbörja instruktioner. Ja. Tryck ner och håll in om du befinner dig i ett fordon. Tryck upp för att aktivera utforska läge och karta. Mm. Nu sa den... Anvisningar till en favorit kan vägleda dig via obekanta vägar. Sådär. Vill jag nu gå till Malmö så trycker jag bekräfta och då kommer jag få instruktioner för att ta mig dit. Nu är jag ju inomhus så jag vill utforska detta istället. Utforska. Tryck bekräfta för att aktivera kartans utforskarläge från den aktuella positionen. Nu vet jag inte om jag... Aktivera kartans utforskarläge. Du är för tillfället på Linnegatan. Färdas i nord. Just det, den hann gå ur min sökning där att jag ville gå till Mombesjogatan för att jag pratade så mycket. Men jag är i utforskarläget och jag utgår härifrån. Och tvåan, då går jag rakt fram. 33 meter, trevägskorsning. Linnegatan korsar Skogsvägsrondellen. Rondell kan inte gå den vägen. Då tar vi... På din högra sida, Skogsvägsrondellen. Rondell. Så jag svänger höger med sexan. Och nu vill jag fortsätta rakt fram där. Då är det med tvåan. Trevägskorsning. Om 24 meter. Trevägskorsning. Skogsflykrondellen rondell korsar Sandsbrovägen på din högra sida. Ja, och så vill jag gå på Sandsbrovägen. Jag känner inte till Växjö här, men vi går på den. På din högra sida. Mm. Sandsbrovägen. Och så går jag rakt fram på den. Om 608 meter. Fyravägskorsning. Sandsbrovägen kors om 418 meter, trevägskorsning. Sandsbrovägen korsar Sandsbrovägen på din högra sida. Mm. Skulle jag nu vilja kolla vart jag går, var jag är, så är det ju en kort riktning på femman. Färdas i nord. Du är på Sandsbrovägen. Aktuell korsning, tre vägar. Sandsbrovägen korsar Sandsbrovägen på din högra sida. Mm. Skulle, om det finns intressepunkter här inlagda så kan jag hålla femman intryckt och utforska det. Vad finns runt omkring? Två objekt. Ett. Lidl. Varuhus. Lidl Direkt finns. Varuhusväg. 144-2. Burger King. Åh, Burger King. Jag börjar bli hungrig. Vem vill jag gå till? 152 meter. Nu ska vi se. Utökad sökning. 1. Lidl. Varuhus. Erik Norbergs väg. 144 meter. Om 54 meter. Trevägskorsning. Sandsbrovägen. Om 18 meter. Hade jag varit ute nu hade jag ju kunnat gå till den destinationen om jag nu ångrar mig att jag ville gå till det som är en intressepunkt. Så man kan själv skapa intressepunkter också. Och det gör jag med bokmärkesknappen. Spela in favorit. Utanför kontoret. Favorit inspelad. Och då hamnar den där och kommer att läsa upp när jag går förbi den intressepunkten. Och det kan ju vara allt från brevlåda eller någon särskild stig jag behöver hitta eller kontoret eller någon kompis eller någonting. Så man kan skapa egna intressepunkter. Och de kommer att finnas här sen på gå till. Tryck på bekräfta för att ta bort den här favoriten som möjlig destination.
Jag ska se. Utforska kartan. Jag ska se. Tryck bekräfta för att avsluta. Ah, jag måste först avsluta utforska läget. Här ska vi se. Välj en favorit som destination. 9 favoriter. Merkuleusvägen 3. Mondbyschegatan 4. Gasverksgatan 2. Storgatan 1. Alvesta tågstation. Test. Här är jag nog råkat på trycka på ställning. Vägen 18. Väck. Utanför kontoret. Ja, där var den. Tryck bekräfta för att påbörja instruktioner. Tryck ner och håll in om du befinner dig i ett fordon. Tryck upp för att aktivera utforska läge av karta. Kort tryckning på fyrkant. Då går jag till, då är det promenadläge. Lång tryckning på fyrkant, det är om jag befinner mig i ett fordon. Och sen om jag vill utforska det stället. Aktivera kartans utforska läge. Då är det tvåan och så bekräfta. Nej, det behövdes inte bekräfta. Du är tillfälligt i rondellen. Om 16 meter, trevägs korsning. Rondell kort om 4 meter. Trevägs kors om 31 meter. Trevägs om 17 meter. Så det är nyheten att man kan utforska virtuellt och söka en adress i den här gå till-knappen och sen utforska vad som finns i omgivningen. Hålla intryckt femman så får jag intressepunkter. Det kan ju vara, om man är på en väldigt livlig gata så kan det, med mycket restauranger och sådär, så kan det finnas väldigt många intressepunkter. Och man kan utforska och välja att gå till dem också. Vad som också är nytt, det är själva kartan. Det är en kartleverantör som kartan heter Here, alltså engelskans här. Och det gör att den numera har fler namn på smågator som kanske innan annonseras som gata utan namn. Det kommer vara mer gångstig, gångväg eller en liten väg. Och lite förbättrad position. Vi ska se. Jag har några minuter till. Då kan jag berätta att förresten, den här har lite bättre när man ska skriva in text än streamen. Och det är för att den ger en klicksignal och jag kommer kunna få höra alla bokstäver som jag trycker på. Så jag har ganska gott om tid att skriva jämfört med stream. Vi ska se. Utforska kartan. Tryck bekräfta för att avsluta. Jag avslutar utforskningen. Utforska. Och så vill jag välja. En favorit som destination. Ny, ange en adress. Ange en adress. Välj ett land. 5 länder. Ja. Sverige. Skriv in kommun. Vaxholm. Nu är jag i Växjö. En kommun. Växjö. Ange gatunamn. Ja, gatunamn. Så om jag nu ska skriva ett gatunamn här. Vi hade väl Linnégatan. Så när jag trycker då på den siffran som jag tror ska vara så. J, K, L. Där kom den in, klickljudet. Så det är mycket lättare att skriva på tangentbordet med träcken. Och så hade vi L. G, H, I. Och är jag snabb så kan jag bara fortsätta. Jag behöver liksom inte vänta på den här bekräftelsen. En. Förutom om jag ska ha samma knapp, tangent som Linné då. N, D, E, G, A, T, A, N. Så här upplever det lite lättare att leta, att skriva text. Vänta. Ser ni en hon? Gata. Linnégatan. Ja, jag fick en träff. Ange gatunummer. Ja, så kan jag ange gatunummer och sen kan jag utforska den adressen. Trek har Bluetooth i sig och då kan man koppla hörlurar till dem. Trådlösa hörlurar som de här Aftershock. Vi har ju ett paket där det här ingår. Och det är ju en fördel att kunna ha hörlurarna som hänger som en bygel och inte i öronen så att jag kan ändå höra trafikljudet och fortfarande ha fokus på det också.
Min tid börjar faktiskt ta slut. Det trodde jag ju inte att jag kunde prata om stream i en timme och träck i 10 minuter. Men har ni frågor så får ni jättegärna skriva eller höra av er. Jag vet inte om det har dykt upp någonting. Eller återkomma till mig då. Jag jobbar ju på Malmökontoret så det är bara att mejla eller ringa. Det kommer att vara en liten paus nu och sen ska Isak ta över och visa Compact 10. Är det va? All right. Tacka för mig.